Stort grattis, Sofia Wistam fyller 57 år, därför tycker stjärnan inte om att åldras, urtråkigt att bli gammal. Nu säger vi stort grattis till den folkkära programledare Sofia Wistam, som fyller 57 år. Men att bli äldre är inget som faller stjärnan i smaken. Sofia Wistam har under många år varit med och satt guldkant på TV-rutan. Hon började sin karriär redan som 16-åring. Då arbetade hon med scenkläder och styling inom skivbranschen. Sofia jobbade då bland annat med Jerry Williams, Carola Häggkvist och Orup, som hon senare gifte sig med och har sonen Kid, 31, tillsammans med. Sofia och Orup var gifta mellan åren 1989 till 1996. Under början av 90-talet tog Sofias karriär en vändning, hon började jobba som researcher på TV4. I samma veva började hon där göra det hyllade barnprogrammet Soff i Propp, vilket hon var programledare för i 3 år. Man kan säga att det blev startskottet för Sofias karriär som programledare. Med åren har hon lett en stor mängd oförglömliga program i flera olika kanaler, bland annat Stadskampen, På rymmen och många, många fler. Lyckligt gift sedan 20 år. Sedan 2003 är Sofia lyckligt gift med Magnus Wistam. Tillsammans har de 2 barn, sönerna Texas född 2004 och Lennox född 2006. Sofia har även dottern Cindy som är född år 2000, som hon fick tillsammans med exet Anders Ram. I år har Sofia och Magnus varit gifta i 20 år, vilket vi också får gratulera till. Tillsammans med Magnus driver hon eget företag där hon designar smycken som går under hennes eget namn. Magnus är väldigt nyfiken, rolig och otroligt tillåtande. Utöver det är hon ständigt aktuell med den omåttligt populära podden Wahlgren Wistam, som hon gör tillsammans med Pernilla Wahlgren. Sofia Wistam har tidigare i år berättat för Expressen om hur hon ser på att åldras. Det är inget som hon verkar stormförtjust i precis. Jag hatar att bli äldre och vill vara 25. Det är uttråkigt att bli gammal, få ont i kroppen, behöva sova mer, bli mer bakis. Det finns inget positivt med att bli äldre, sa Sofia Wistam till Expressen.